Hej på er allihopa. Det är söndagen den 19 augusti. Och om 2 veckor ska jag ge mig ut på ett litet äventyr efter norra Spaniens kust. Förhoppningsvis så mycket som möjligt på inlineskridskor med stavar. Men det kommer nog bli en del vandrande också efter pilgrimsleden. Jag kommer starta i Irun den 2 september söndag. Från Baskien till Santiago de Compostela i Galicien, som är provinsen norr om Portugal. Och eventuellt ut även till Finisterre, som var de gamla kelternas världens ände på den tiden jorden enligt dem var platt. Och de tittade ut mot solnedgången där den gick ner, låg Tirna nog, den eviga ungdomens land. Häng med på min färd om ni vill, får vi se hur det går. Tack och hej, leva pastej. Och buen camino.